Okay, lite mer komplicerat då. Vi tittar på A där. Den första, med bara den här delen, då har vi kvadreringsregel som gäller. Så tar vi den. Vårt A är x genom 2 i kvadrat. Så. Addera med 2 multiplicera med x genom 2. Multiplicera med 3, alltså 2ab. Addera med 3 upphöjt till 2. Subtraher med 9, den där 9 där. Som ni ser, den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2 genom 4. Addera med, den här blir 1. Så har vi bara 3x kvar. Då är det klart. Vi tittar på b. Och då börjar vi först med den här. Så har vi x genom 3 i kvadrat, alltså a upphöjt till 2. Det är ju kvadratregel, kvadreringsregel som gäller. Addera med 2 multiplicerar med x genom 3. Multiplicerar med i genom 2. AB är det. Addera med i genom 2 i kvadrat. Subtraher med i genom 2, i kvadrat genom 4. Okay, för enklare vis har vi x upphöjt till 2 genom 9. Och den här blir 1, så har vi x i genom 3. Och sen addera med i upphöjt till 2 genom 4. Och sen subtraherar vi med i upphöjt till 2 genom 4. Så att den här blir 0. Så har vi bara x upphöjt till 2 genom 9, subtraherar med x i genom. Jag vet inte vad jag fick den här minus där, men det ska vara plus därför vi har plus där innan. Så, nu är det bättre.